Eldstöt för fan, eldstöt! Jag har en egen gubbe fram i huset där. Laddar om! Laddar om! Laddar om, laddar om. Redo. Okej. Eldupphör. Spana. Jättemycket granat. Helst ni stanna borta. Misstänkt punkt. Det var nog inget. Jaha. Fram en rök. Gör det beredda. Anmäl klar. Rök har ingen, ja. Någon som har rök? Nej. Jag tar gärna en lite vatten, ja. Mm, drick då så förbereder vi anfall. Vi har ett hus till höger om oss. Ja, ja, vi kan flanka höger där då, i skydd medan de eldar på. Det låter bra. Backa ner. Är ni klara? Ja. Yeah. Okej, okay. Warrior tar täten. Jag är bakom dig. Jag skickar på där. Move fast. Yes. Tvåan är du på. Yes. Elda på, elda på, vet du. Hur fan? Vad har okay. vi där? Lugnt här nu över höjdkrönet då. Klart i huset ser ut som. Ja. Jag rusar. Där, var det där då? Ja, det var våra. Det är nappa. Mm. Klart höger, över vägen ser klart ut. Ja, ser jag nätter. Tyckte jag såg någon här borta mot de andra husen i byn. Men... ah, tysk. Rakt fram. Skjuta, jag skjuter. Nej! Nej men du. In i skydd till höger här. In i skydd bakom huset. In i skydd bakom huset. Shit, jag håller på att dö. Jag måste medica. Ja, men jag inte har där. Fixar du eller gör jag själv? Jag kör också. Ska se. Ge mig en spruta tror jag för att jag är riktigt skadad. Så där, nu kan du heala mig om du. Lite till. Vad fan? Jag kan inte. Nej, jag tror du måste ge mig medic, vad heter det? Band. Ja, det ska bandage menar jag. Sten i huset. Nu så. Ja, vänta. Så, nu trycker vi på här. Tack, va? Klar. 100%. Okej, precis. In i huset då. Ni såg var de var åt för håll, va? Det ligger en KSP och eld där borta. Ja, uppe i huset uppe. Ja, han låg där. Vid ett, på en höjd vid ett träd. Oh, satan. Shit. Jag såg dem. Ja. Okej. Okay. Jag slängde ut en waypoint åt det. Ja. Du ser den mellan två gluggarna borta. Jag ser han ligger på höjden där. Ser ni, han ligger vid trädet. Ja. Där ja. Kan ni skjuta där själva eller? På gluggen. Ah, satan! Är han död nu eller? Nej. Jag vet inte. Skjut för fan! Ja, jag har närtidsvapen. Okej, okay, in i skydd. Jag laddar om. Fan, vi inte fick han! Det bara flög ju i backen kulor där, men ingen träffan. Vad sjukt. Jag går upp på övervåningen och kollar. Mm. Och jävlar, det är bara far, det är en kul här. Vi lever farligt nu. Ja. Se till om ni behöver komma förbi med. Jag med. Ja, kom gärna förbi. Jag ser en jävel i busken där. Oh shit. Ser ni där jag skjuter? Man borde kunna ställa in siktet på den här även. Ser ni där jag skjuter eller? Jag kan fan inte markera ut någonting. Laddar om.
Laddar om. Taget. Har ni koll på var han är? Han ligger liksom längre bak till höger där nu. Fan håller den jävla. Där kommer en till tysk, va? Asså? Till höger där borta. Ja, han ligger där fortfarande. Nej, i busken. Det är det är nappa, hans flank. Inte där borta. Wolle är där borta. Nej, där vi skjuter nu är det ju inte, det är ju fi. Skjut på för fan, ni ser ju var det går ner kulor. Det kan ju inte vara egen. Det är Wolle. Rakt fram där. I huset där, ja. Nej, i en fucking buske. Ja, men han... Du såg ju där det slog ner kulor väl? Måste kolla efter kulnedslag. Skjut igen då. Jag såg inte det. Ja, nu är det Nappo är där i alla fall. Okej. Okay. Ja, Wolle är på Wolle också på ja. Höjder. Vi rör oss dit då. Vem är inne i kåken där?